Hallå, välkommen. Hej, välkommen med Kattratt. Och ni är det här. Ser ni det här? Det är så jävla bra. Åh, oh, nej, jag åker inte ner där. Nice. Innan så hade jag bara den där grå SMG:n. Men nu har jag också satt i min trap där. Första. Åh, oh, nice. Andra. Åh, oh, nice. Och tredje. Åh, oh, nice. Ringen, kom igen, var med mig. Ringen, kom igen. Kom igen. Åh, oh, fuck. Ja. En till. Kom igen. Kom in. Jag hörde dig. Och jag vet att du är utanför. Lite noob här, och sen går in där bort. Så alla har dött. Jag säger såhär, jag har inte skjutit en ändå. Alla har gått i den här trappen. Och jag är rift, så det är ganska chill, för jag behöver inte gå utanför huset. Hörrni, det här, det är bästa. Så här ska man göra för att få kills, okej? Okay? Så här gör man för att få kills, bra, du vet när det är... Håll det här i minnet. Gör så här. Gör så här. Det är skitnice. Och sen så måste ni gömma alla vapen för att ja, när den där kommer in så vill de kommer förstå. Någon kommer förstå att det är skitsnack det här. Via att det ligger massa skit där. Någon kommer förstå det. Tänker jag. Personen gick inte in här. Okej, okay, jag måste göra det här snabbt. Vad ska jag med mig? Vad ska jag inte med mig? Ska jag ha den här då? Eller ska jag ta en sån... Den här, det här är svårt. Det här är svårt. Auto trifle. Nej. Åh, oh, där. Ja, jag har redan den. Jag har redan den. Jag måste få tag i den. Kom igen. Hörrni, kom ihåg det där. Så legit. Så legit. Och jag kör solo. Och där har vi en person. Och jag tänker anfalla den. Tänkte jag. Han är inne till ringen. Varför har man sånt här när man är solo? Klart som fan att man vet om att det är någon där man ser den. Nope. Va? Det är fan, teamar ni? Okej. Okay. Stopp mig, va? Jag är oskyldig. Jag tänkte inte göra någonting. Fuck. Fan, det är en jävla. Den jävla flyr. Tycker jag inte göra. Fuck. Okej, nej, men nu hörni, nu ska vi köra det där en gång till. Det där såg nice ut. Ni kom in i slutet dock, men vi kör en gång till. Det gick skitbra förra gången, så nu kör vi en gång till.
Har ni hört att jag ska köra en gång till? För jag ska köra en gång till. Ska köra en gång till. Jävlar. Nej, men då kör vi igång. Vi kör en gång till. Som att jag har sagt typ 10 gånger redan. Nej. Den ska ta bort. Och den ska också ta bort. Hörrni. Vi kör en gång till. Samma strategi. Samma strategi. Så heter det. Nu kör vi. Nu ska vi inte dö. Nu kör vi. Nu ska vi inte dö. Nu ska vi. Nu kör vi inte dö. Don't dying. Don't dying. Varför blir det så här? Jag byggde där och inte... Alltså my god. My god. Så jag ska spöra. Dödrun! Dödrun den jävla fan! Dödrun den så fuck you! Du hade varit död för länge sedan om jag hade kört på riktigt. Du är ju död när du... Jag skjuter dig också. Oh! Jävlar, den drar ditåt. Gå framåt, annars skjuter jag. Så vi dansar lite innan. Och inte alls hörde sig på skott. Vart är det här stället då? Där. Det är riktigt. Det är riktigt. Det är riktigt. Det är riktigt. Japp. Hörrni. Glöm inte att likea. Prenumerera. Och skriv någonting gött. Och så... Jag vill bara säga det så vi inte glömmer det. Jag kanske glömmer att stänga av. Så då kanske jag kommer förkorta den här videon. Och då kanske jag kommer avsluta här eller någon annanstans. Jag bara säger det till er. Och det kanske jag gör en annan video så det kanske ser jättekonstigt ut. Om ni missar den här videon så kommer det vara jättekonstigt för er. Om jag gör det. Men så ni bara vet. Jag kan göra det misstaget ibland. Jag behöver bara en trap. En trap. En jävla trap. Allt jag behöver. Allt jag behöver en trap. Hallå, du. Det var inte en trap, men det... Ja, det räcker långt ändå. Kom igen, en trap, en trap. My god, come on. Mamma, mamma. Jag fick 3 av samma vapen. Och som det bästa också, jag hatar det vapnet. En bunker. Nej, det var ingen bunker på den här. Vi gör så här, ödet. Nu pratar jag med ödet, okej? Okay? Prata inte mer. Du ska låta mig att när någon kommer in här ska jag skjuta ihjäl den. Och då får jag den spela. Och då ska det vara en fälla. Det ska vara fan med en fälla. Som inte är pilar. Det ska vara vanlig fälla. Som gör 150 skada. Det här kommer vara skitlångt tråkigt. Ja. Men så är det ju ibland. Huh?
Oj, out någonting på. Den där vrider sig dit upp utan att jag tryckte på någonting. Ja, det gick för långsamt för att jag skulle kunna göra det. För nu ska jag göra det så långsamt jag kan. Alltså det är ju... Nej, jag kan inte göra det. Jag kan inte göra det lika snabbt som jag går på. Ta ett annat hus då. Jag tror man gravsten var och fan man dött där. Men, nej, det är inga dött här. Inte än. En trap. Jag kommer gå tillbaka till det huset då. Kom igen. Oh, nej. Vad var det? Ja. Jag vet inte vad det var. Kan vara lugn person, jag är inte här. Person, jag är inte här. Person, jag är icke här. Inge. Så det bara vet jag. Inge. Inger, jag är inte här. Mamma mia. Köper du en pizzeria? Jag är inte ens här. Jag är inte ens fan. Han säker inte upp där. Gud, jag kan inte hjälpa så. Men alltså, what? Jag kunde inte se han. Jag kunde inte se han. Vad fan är det för pissspel? Okej, okay, vi kör en gång till. Vi kör en gång till. Det var inte så där vi sa. Fan också. Jag hade inte jag trott att det skulle funka, men alltså. Men va? Jag har ju satt på alltså, det är han som är första. Men nu var det han jag fick. Har ni sett den här? Den här vill jag ha. Och så finns den också. Åh, den är jävligt snygg. Den här vill jag ha, den är jävligt snygg. Det tycker jag faktiskt. Och den kommer season 9. Har jag hört om kompisar. Fast, ja, över season 9. Så season 8. Så det, liksom, det borde komma vara season 9 då. Tror jag. Ja. Den ser nice ut i alla fall. Nej, vad gör du? Hej, vad gör du? Jag har gömt mina plattor. Ska du skjuta sönder dem eller? Ja. Jag vet inte vart plattorna är. Okej, jag försöker bara attackera den här gången då. Kanske... Ja, vi får se vad som händer. Nu kör vi. Nu jävlar. Nu händer det vi tänker på.
tralala, ingen tittar på mig för jag är inte en gay. Ingen gillar dig. Hej, mitt revir. Du kommer inte hit. Fuck. Nu. Skott, det kan jag försvara mig med. Ännu mer skott. Jag kan verkligen försvara mig med det här. Du, vapen. Tack. Jag har vapen. Du mår ditt lamm som en lamm. Jag vet inte hur lammor ser ut. Hallå? Hallå? Åh, jag vill ha den där trappen alltså. Hej! Ja, det trodde jag. Det är jävla as! Hur fan mycket shield hade den här jäveln alltså? Oh, hur mycket shield hade han? Eller hon? Eller det? Eller hen? Fönstret. Åh. Säkert du. Nu kör vi på. Vi kör bara nu. Okej, vi kör bara. Så får vi se om vi dör eller inte. Det här är på sista gången. Jag tänker jag kör typ i, jag vet inte, 30 minuter. Ja, det tycker jag är ganska mycket. Lite över gränsen faktiskt. Jag kanske klipper ner den här lite kortare. Och då, alltså, på YouTube kan man bara klippa av ifrån sidan och inte mitten. Mitten. En trap, fast det är fel ställe. Som är lite mer skyddad. Gotcha. Gotcha. Fuck you. Come on. Plug it in. Så ska det se ut. Åh, så. Vilket jävla rökelse i år. Så.
Ja, fan jag tog inte upp hans blick! Varför tog jag inte upp hans blick?